är det äntligen möjligt att anmäla sig till den stora konferensen Gör skillnad. En möjlighet att få mötas präster, diakoner, musiker, pedagoger och andra medarbetare i församlingarna. Och jag vill kunna gå vidare och prata om jordens salt och världens ljus. Det ska bli en fantastisk fest och en möjlighet att fördjupa sig i vad det är att vara kyrka i Lunds stift. Så jag ser verkligen fram emot att möta er alla på denna konferens. Alla som har möjlighet att vara med och komma med på denna konferens.